Ja, nu är jag här med kalendern igen och idag ska vi öppna 22an här då. Och där står det visste du att. Och visste du att idag så är det dags. Idag ska vi plocka en isokopter. Och då är det dags då att försöka få ner den här isokoptern. Och det här ska jag vara ärlig och säga att det här har jag dregit mig för att det är ett helvete på ren svenska att få ner en hän. Vi hade ett jäkla bestyr när vi skulle få upp en gång i tiden. Och ja, nu visar det sig att det är ju 12 år sedan jag ställde upp en hän upp på botten här. Så att, ja, det är inte alldeles enkelt. Och nu ska vi börja med att se om vi kan ta traktorn då och snaben och stroppan här och prova att lyfta och se om vi på något vis kan få ut den härifrån. För det är ju ganska trångt så det finns ju inte så mycket spelrum här. Ja, och här visar sig att det gick ju inte alls. Det gick ju att få ut mer grejer. Jag kom ju inte in med traktorn riktigt. Jag måste komma längre bak för att komma åt och svänga över snabel i länder här. Så att vi tar ut gammolvån här då. Ja, men nu så skulle det väl kanske gå. Det är ju en hel del klater för att få ut den. Men eftersom det är så många av er som tycker att ni vill se en så det är klart, då måste vi göra den. Så jag höll ju på frågan. Kanske ni kommer ihåg för ett tag sedan här om det var någon som ville se isokoptern så skulle ni kommentera. Och det har ni då gjort så att då måste vi försöka få ner den då. Ja, det är problemet är att vi fick ju aldrig snabben på mitten ovanför. Men jag trodde han skulle väga över och vara så baktung så det skulle gå ändå. Men jag vet inte vad... Jo, men häng han i luften då? Nej, det är det. Vad händer när jag kommer över kanten? För det känns som att backar vi ut han utanför kanten, då har vi ingenting att spela på. Men hur ser det ut på baksidan där mot väggen? Finns det mer utrymme så jag kan svänga över den mot väggen eller? Ja, kan du göra. Om jag ska svänga över den lite grann då kan jag ju hissa mer. Ja, men gör det. Och då ser vi ju vad som händer fram där. Ja, men då ser vi den här nere. Ja, vi testar. Nej, men nu är den ju på backen så nu ska vi bara försöka att hämta gafflar och se om vi kan bära fram en sliphåll på han hängande i snaben här. För det är ju lite säkrare om man kan lyfta den underifrån så inte tappen. För det vore väl för jävligt om vi skulle tappa ner den när vi äntligen har fått ner den på backen då. Så nu kan vi ju kanske baxa fram den. Då får vi framänden häråt. Då går det ju. Han är väl inte så jävligt tung. Nej. Se om vi orkar dra över. Ser om det ser några pinnar. Fan la vi dem.
Får se. Nej. Jo, de är här. Äntligen är han ute efter mycket jävelskaper. Så nu ska vi prova att hä på skiern.